Jag har här funktionen f av x. Kan jag bestämma a så att f av f av x är lika med x? Och vad betyder det här? Jo, det här betyder att jag ska ta och byta ut. Jag har funktionen f av x. Och varje gång jag ser ett x så ska jag byta ut x mot hela funktionen f av x. Och jag ska se om det här går att få till x för något värde på a. Så vi kan ju sätta igång. Jag skriver där och så sen så skriver jag f av f av x. Vad är det för någonting? Jo, det är någon kvot här och jag har a. Och så sen ser jag x och så fort jag ser x så ska jag byta ut x mot hela funktionen. Så det blir x multiplicerat med den här kvoten ax. 2x plus 3 och så går jag vidare till nämnaren 2 och då ser jag xet. Då säger ju den här att jag ska byta ut hela eller xet med hela funktionen. Så det blir ax genom 2x plus 3 och så sen plus 3 där på slutet. okej okay. Nu det här plus 3 på slutet det tycker jag inte riktigt om så att jag vill göra det här liknämnt. samtidigt som jag multiplicerar A gånger den här kvoten och två gånger den där kvoten så vi får det lite snyggare här. A gånger det här det blir A i kvadrat x genom det här 2x plus 3. Två gånger det här det blir 2. Ax genom 2x plus 3. Och så sen ska vi plussa. Och så sen ska jag ta och multiplicera då med den här nämnaren. Och dividera med samma nämnare. Så jag får 3. 2x plus 3. Delat med 2x plus 3. Och nu sätter jag det här och gör det här liknämnigt Så jag får 2. Ax plus 3 parentes 2x plus 3 genom 2x plus 3 och här uppe i täljaren så händer ingenting. A i kvadrat x, 2x plus 3. Sådär. Lika med. Nytt lika med här. Och när jag kommit så här långt så kan jag ju ta och räkna ut vad det här blir. Samtidigt som jag gör den här divisionen så tjänar jag lite tid. Så jag tar då den här. A i kvadrat x genom 2x plus 3 och multiplicerar med inversen på det här. Så får jag här 2x plus 3 delat med 2ax och så plus 3 gånger 2x. Det blir plus 6x där plus 9. Lika med. Och nu ser jag det att här och där kan jag göra en förenkling. Men sen kan jag inte göra så mycket. Så jag får en kvot som ser ut så här. A i kvadrat x där och här har jag 2ax plus 6x plus 9. Sådär. Och nu så vet jag ju det att alltihop f av f av x det är ju det här som jag nu har skrivit om och försökt förenkla. Det här ska vara lika med x. Så jag sätter det här nu lika med x. Så. Och om det här nu ska gälla... Så om det där nu ska gälla... Då måste jag kunna manipulera det här och på något sätt ta reda på eh, vad a ska vara. Och det jag börjar med att göra det är att multiplicera med nämnaren på båda sidor. Så att jag får a i kvadrat x är lika med x parentes. 2 ax plus 6x plus 9. Sådär. Så. Och nu så kan jag ta och dividera med x på båda sidor. Det xet och det xet kan jag förenkla bort. Så jag får att a i kvadrat är lika med 2ax plus 6x plus 9. Och nu så har jag ett väldigt intressant problem här. Jag ser på vänstersidan så har jag inget X. Men på högersidan. Här har vi ett X. Och om nu det här ska gälla. Så måste jag kunna skriva om det här på följande sätt. A i kvadrat lika med och så sen så faktoriserar jag ut ett X. Ur de här två första här. Och vad händer då? nu jag får x här. Jag kan skriva det med grönt. Och då får jag 2 a här. Plus Så Sådär. Jag har brutit ut x ur de där två. Sen så har jag kvar 9 där. Sådär. Och om nu det här ska gälla oberoende av vilket värde jag sätter på, på x här. Så måste det här. Bli noll. Så jag får då att det här 2A plus 6, det måste bli 0. Därför att det här värdet på A, det är ju en konstant och det ska inte bero på vilket värde jag sätter på X här. Så x-värdet här ska inte påverka vad a är för någonting. Så därför måste det här bli noll. Alltså 2a plus x måste vara noll. För jag kan inte förlita mig på att x ska vara noll. Så då, och så sen får det till villkor att a i kvadrat måste bli 9. Så det där måste stämma. Och så sen så får jag, vi kan byta färg här också. Sen så får jag att A i kvadrat det måste också vara 9. Så, där. så vi tar och tittar på det här först för det är det som är det intressanta från början här tycker jag. Jag tar 2 A plus 6 är lika med 0. Jag tar minus 6 på båda sidor. Så får jag att 2a är lika med minus 6 Dela med 2 på båda sidor. Så får jag att a är lika med minus 3. Så det finns bara ett värde på a som gör att den här parentesen blir 0. och att x-värdet inte påverkar värdet på a. Så då tittar jag på om det här värdet på a också uppfyller det där villkoret. Och då ser jag att eh, A i kvadrat lika med 9. Om jag tar minus 3 och tar det i kvadrat så blir ju det plus 9. Så det uppfylls ju också. Så det här A lika med minus 3 är värdet som gör att det här stämmer. Så svar här. Vi kan övergå till blå igen. Svar här. A. Lika med minus 3. Så. Men jag måste kontrollera här alla de saker som ska gälla. Så att allting uppfylls samtidigt. Så Därför så vill jag kontrollera det där också. Så. så Jag får inte glömma bort det. Utan titta. För Det kan vara så att man får flera olika svar. Men ett eller ett flertal av de här svaren försvinner. för att andra villkor inte är uppfyllda. Då. Så man måste kontrollera allt. Så, Men en rolig uppgift.